Ja, Thomas har precis blivit presenterad i pausen här på Svenska Cup-matchen. Hur är känslan att ha på den här blåvita tröjan? Ja, det känns väldigt gøy alltså. Selvfølgelig väldigt spänt. Gläder mig väldigt att komma igång för mig på måndag. Men det är en otroligt positiv och väldigt god känsla. Jag tror jag aldrig haft en så god känsla när jag signerat med en klubb för som det jag har nu. Om vi ska beskriva dig själv som spelare, vad skulle du vilja säga då? Ja, alltså, jag är försvarsspelare då. Och jag känner att som försvarsspelare så ska du först och främst vara god till att försvara dig. God i luften, relativt rask. Ja, ganska duktig med ballen. Och så kan jag stå här och säga hur god jag är, men jag måste självklart visa fram och jag hoppas att jag får gjort det ganska snart. Nu står vi inne på Gamla Ullevi. Hur är känslan att vara här inne? Ja, det känns väldigt bra. Så det är en väldigt fin arena och ja, det är gott att se att det är så många folk som möter upp till en cupkamp och ja, det här blir väldigt bra. Vad visste du om IFK Göteborg innan? Nej, jag vet ju en del. Jag vet ju alltså, det är en fantastisk tradition med två UEFA-cup bland annat och ja. I mina ögon så är det Sveriges desidert största och mest traditionsrika klubb. Så det är klart, det är ju inte långt från där jag är från heller, så jag har ju alltid, alla vet ju om IFK Göteborg. Härligt, än en gång varmt välkommen. Tusen tack.